Och så fyller vi på två sådana, eller? Jag tycker vi ska börja med kanelerna. Kula! Fint! Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter, jag som är Figgen. Och idag så har vi ett fruktansvärt avsnitt där vi ska göra så kallade smoothie pops. Det är egentligen man ska göra en smoothie som man fryser in. Det är inte svårare än så. Vi har lite olika formar. Klassiska Calippo-formar som inte är klassiska, men de är gjorda i silikon. Sen har vi såna här. De här kommer jag ihåg när jag var liten. De bara tog saft. Och så bara, aha, isglas. My god. Ja, det funkar också med X-grenar. Hashtag sponsrat förra veckan. Och öl. Det går säkert också faktiskt. Fast det låter inte lika gott. Någonting som låter gott i alla fall, det är jordgubbar, björnbär, mango, ananas och... Blåbär? Blåbär. Jag är fruktansvärt dålig. Glöm inte, det finns en massa trevlig merch nere i beskrivningen. Du kan också bli medlem på kanalen. Och vad får du då? Jo, du får en massa mysigt extra material. Och betalar du över 49,90 så får du också ditt namn i slutet på avsnittet. Det låter bra, eller hur? Då kör vi på det. Nu kommer vi då till momentet jag har fruktat. Det är att vi ska bestämma liksom vad vi börjar med här, Thomas. Vi har då kokosgrädde som ska väl bli basen till själva glassen, så att säga. Och sen har vi de här frukterna. Jag gillar ju ananas. Vad säger du om det? Ananas är skitgott. Ska vi köra en ananas jordgubb till och med? Det tror jag är en bra kombo. Och som alla vet så är ananas en frukt som en häst som inte finns. Eller om det är banan, jag kommer inte ihåg. Som ett bär. Anyway, det är inte därför vi är här för att diskutera botanik och biologi och inte så vidare. Utan nu är vi som din mamma och bara sätter igång. Okej, det var inte bara att sätta igång. Så, alltså ananas är en av mina frukter. Jag gillar tropiska frukter. Jag är inte så jättefan. Banan är en tropisk frukt då? Nej. Banan gillar jag inte, men den är ju radioaktiv. Hur mycket sånt här ska vi i nu då? Ja, det får du prova det fram. Så, då har vi alltså kokos... Grädde. Nu sprutar överallt. Men det är sånt som händer. Ibland har man inte kontroll på alla saker och ting. Det här är en halv deciliter. Vi tar en deciliter då. Det känns som en bra måttstock. Så, sen är det bara att tuta igång den här apparaten. Sen behövs det inte mycket mer än så. För att, och sen beror det på hur chunky vill man ha det. Ja. Vad du jag kallar dem chock. Och så fyller vi på två sådana, eller? Jag tänkte att vi skulle börja med kaliporna. Kula! Fisk! Fan! Jo! Jag har en lösning. Ja, då börjar man med de här kalippo-silikonformarna som Madonna använde på 80-talet. Hon gjorde en musikvideo och hon hade typ två såna här. Inte lika extrema, men inget var lika extremt på den tiden. Exakt! Så att egentligen är det bara att ta den här, tjuff! Och så häller vi innehållet till hit, står det. Jo, my god. Sluta snora, lillebror. Sen på med locket. Då blir det en liten luftficka här. Den är väldigt spänstig och stinsig. Det är liksom pong, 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 pong. In i frysen, ett par timmar, säg två. Så ska vi ha glassen. Mums vill bubbla. Gott folk, vi ska gå dit ingen människa tidigare har varit. Vi ska gå till territoriet med banan, lime och jordgubb. Vi börjar med jordgubb. Det här är ju då inte en frukt. Och den är inte heller ätlig. Men Thomas ville ha den här och då tänkte jag att då kör vi på den. Sen har jag sett på någon sån här food hack channel att man ska öppna den här ifrån. Ja. Banan. Banan. Det var en hård liten jävel där. Som flickan sa. Hej! Och, alltså lime luktar ju godare än vad det smakar. Citron smakar godare än vad det luktar, tycker jag. Vi tar bara en liten skvätt här. Skjut! Så! Dum, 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 dum. Du får en till, Thomas. Så har du till efterrätt imorgon också, efter maten. Om du äter upp din potatis. Här på Inga konstigheter gillar vi inte att slösa på saker. Därför använder vi vårt torkpapper in absurdum. Rekommenderar även också att när ni är klara med det här klippet och kollar ni förra veckans klipp. Det var så jävla mysigt. Då, gott folk, ska vi ha en riktig fruktsallad. Vi har jordgubb. Schmadack. Vi har lime. Schmadonk. When you're... Vi har lite blåbär över. Whoop.
Har vi ett djup? Vänta, snart får jag en copyright strike. Kolla gott folk, det här är effektivitet och användning av våra resurser. Vi ska ge världens hela fruktsallad. Och sen ska vi ha lite för den goda smakens skull. Okej Thomas, nu jävlar ser du. Nu är det locket på. Vad betyder P? Precis, du kan ju flytta runt dem också om det är lite lättare för dig. Jag satt faktiskt den som redan använt i mitten. Det här blev tjockt och fint, säger du Bosse. Jag kallar den här smaken Tropical Blueberry. Nu ska detta in i frysen ett par timmar. Vi ska se resultatet alldeles strax. Ni slipper ju vänta. Så tumma upp nu så kör vi inte ens en timelapse utan vi bara hoppar bara dit. Ja, då har det gått faktiskt en hel vecka. Det är svårt för er att tro. Men with the magic and power of editing så sitter vi här nu med stenhårda glassar. De har legat framme i en kvart typ. Hyfsat hårda. Det är lite luftbubblor i vissa tror jag. Men det skiljer vi på den som har faktiskt fyllt på de här. Jag tänkte först att vi ska ta upp en liten grej. Vi har fått väldigt mycket kommentarer som säger på vårt Coca-Cola i 30 dagar så säger du där: ni härmar Gordon Devon. Ett, jag vet inte vem det är. Två, vi härmar inte utan vi har inspirerats av ett gäng som heter Retten Link som en amerikansk kanal. De har kanalen Good Mythical Morning. Några riktiga old schoolers inom YouTube. Så vem Gordon är? I don't know. Vem Retten Link är? I know. Nog om det. Nu tar vi då fram en sån här liten glass. De är väldigt... Lossar de lätt, eller hur? Ingen fara på taket som flickan sa. Vi får se vad det här är för smak. Bit inte glass och flickan, du kan få in här. Ja, men det är Sensodyn. Här ska vi sponsra att jag använder Sensodyn. Man får inte in i tänderna. Det är jordgubb. Mm. Det är jordgubb ananas, tror jag. Syrligt som bara... Nej. Perfekt lagom. Perfekt sätt att göra glass på en varm sommardag. Ge mig en glass nu. För ja. Du gjorde en banan och jordgubbar, va? Jag tror det. Mm. Kan jag bara dra den så här nu, eller? Svärdet i stenen. Precis. I have the power! Kom igen då! Är du värdig, Thomas? Den blev fin färg. Ja, den blev jättefin den här. Smakar den av äckel? Banan? Mm. Ja, en tydlig banansmak. Mm. Då ska inte jag smaka den. Lite jordgubbssmak. Mm. Den är ju väldigt neutral ändå. Alltså, det är inte så mycket socker. Nej, alltså, det är inte så att som en pigelin är ju typ bara socker med smak. Mm. Det här är mycket mer svalkande på något sätt. Alltså, det är en bra varm sommarglass skulle jag säga. Mm. Det är ingen så här, åh, jag är lite sugen på glass. Ska vi anta att det här var... jordgubb, ananas och kanske det var mango i den. Fast den här är mycket ljusare. Varför blev den så mörk, Thomas? Thomas, berätta! Röda bär. Just det, jag hade massa av de här vinbären också. Björnbär. Ja, exakt såna bär. Men det var vinbär också. Var det inte det? Okej, den här är väldigt jättekonstig. Den har den legat ner, tror jag. Att den har legat så här. Kan man trycka som en kalipo där? Ja då. Nu visar jag den fina sidan. Och så här, tänk dig Fantomen på Operan. Och så tar vi av masken och bara... Bah, scary shit. Och då är det itig. Eller en sorbet liksom. Det här var jordgubb ananas. För var inte den här att typ jag blandade upp allt? Den här var mycket friskare. Och du får också fram lite kokossmak i den. Den här var bäst. Du får lite av kokosen. Du får lite av jordgubben och du får lite av det jag tror är ananas. Mango också. Vad mango är den här? Jag vet inte. Du som tittar, kan du inte spola igenom och så lämna en kommentar? Vad stoppar vi i den här egentligen? Jag hör kära tittare, vad tyckte ni om det här underbara avsnittet? Det är klart ni tyckte det var underbart. Och välsigna detta klipp med en tumme upp. Glöm inte att välsigna oss med en prenumeration. Glöm inte heller att lämna en kommentar. Så ses vi! Nästa lördag, klockan 9:00 som vanligt. Ha det gott! Hej då! Det är ju generöst att kalla det för glass. Alltså, jag vet inte riktigt vad... Ja. Wow.